Hej och välkomna till dagens video. Idag är jag sjuk. Ja, det är jag. Men det går nog bra ändå. Ja, visst. Det hinner inte oss. Jag har en utlottning Nej. Av choklad. Det vill man ju alltid ha. Mm-hmm. Här har vi de som var med i tävlingen. Precis. Om att vinna chokladkaka. Mm-hmm. Nu viker vi ihop lapparna. Ja, det gör vi. Så lägger vi dem här. I den här fin i skålen. Mycket fin i skålen. Pay for effort. Ska vi se om jag skakar runt då och så drar du? Ja. Nu ser jag inte nu, men jag blundar upp. Ja, det gör de faktiskt. Så, och så. Gud vad spännande. Vinnaren är Benjamin Moberg. Grattis! Vänta dig en chokladkaka på posten om sådär 2 veckor kanske. Mm. Vi kontaktar dig på... Nej. Jag har din adress. Ja, det var bra. Bra. Det var